Ja. Välkommen. Tackar. Ja. Jag, Per Kalén, jag jobbar på funktionsstöd på Karlstad kommun i kognitionsteamet. Och vi jobbar med handledning av vår personal som jobbar inom LSS mot alla personer som har någon typ av LSS-insats. Grupp och stad, service på stad, boendestöd, korttidsboende för barn och unga. Vi har resursledsagare och kontaktpersoner och så. Så dels det, och då jobbar vi med handledning i problematiska situationer kan man säga, saker som inte fungerar. Och sen har vi en annan del av vårt arbete är att vi utbildar vår personal i hur man kan anpassa sitt arbetssätt för personer, när man jobbar för personer med den här, med kognitiva utmaningar och kognitiva svårigheter. Så det är det vi gör egentligen. Och sen har vi såna här roliga utsvävningar ibland. Bland annat den här Wellby-appen som vi var med och fick utveckla faktiskt på Karlstad kommun för typ 3-4 år sedan. Tillsammans med kunder som vi säger, om våra deltagare eller personer som har insatser från oss då. Så det var ett antal kunder och ett antal anhöriga, föräldrar var det, och syskon till och med. Och personal från olika grupper som jobbade med olika typer av problematik kan man säga. Som i det här förarbetet inför, innan vi kom dit där vi är idag. Där man fick, liksom, kunderna fick berätta, vad har jag för svårigheter i min vardag? Vad har jag problem med? Vad behöver jag stöd i? Så, vad tycker jag är svårt? Vad är det som knycker energi för just mig? Så det var ett stort liksom, researcharbete innan. Och det vi kan säga också, liksom, det vi jobbade för innan var egentligen att vi visste ju att det fanns mycket bra olika lösningar och så här appar och sådana saker, tidshjälpmedel och planeringsverktyg och sådana saker. Men vi ville samla många bra funktioner på ett ställe så man inte behövde ha 8 olika appar utan man skulle ha ett bibliotek med bra funktioner och sen anpassar man de funktionerna utefter vad just jag behöver så man kan skala av funktionerna i appen då. Och till slut för ungefär 2 år sedan så landade vi i våran appen som heter Wellby. Och det är ett företag som heter Frost, ett Stockholmsföretag som äger appen. Men vi har ju varit med och vi gjorde den här innovationsupphandlingen och var med och utvecklade sig. Våra kunder om man säger som har fått tycka till om vilka funktioner som ska vara med. Men i nuläget så är det så att kommunen äger licenser. Och så är det företaget som äger appen och de säljer ju licenser och så till både privatpersoner och till andra kommuner. Så. Och även utomlands. Den används i Italien, den används i England, Sri Lanka till och med är det några som använder den. Så att det är lite spännande att se hur det fungerar i andra länder. Så. Men det här är i alla fall de viktigaste funktionerna som finns i appen. Och då ska jag gå in lite mer på varje sen. Men det finns ju en kalenderfunktion. Och till kalenderfunktionen så finns det checklistor och det är det som beskriver, alltså om det står för en, till exempel att jag ska gå på affären och handla så kan det vara jättesvårt att veta okej, hur ska jag göra när jag går till affären och handlar om man har de här svårigheterna. Så då gör man liksom beskrivningar, aktivitetsplanering som vi kallar det, hur det går till när man går till affären. Så checklistor är indelade i inköpslista och aktivitetsplanering. Sen finns det en kontaktbok. Där man kan anpassa de olika kontaktmöjligheterna som finns för det inte ska finnas så mycket olika val. Utan för någon person kanske man bara ska kunna skriva sms till varandra och någon annan så kanske man ska kunna ha möjlighet att skypa till och med eller skriva mail eller ringa eller så. Sen finns det en väderapp där det var också ett önskemål från våra kunder att det här med det är svårt att veta vad man ska på sig för kläder. Särskilt nu när man går från sommar till vinter. Så det är många som klär sig lite fel och det kan bli pinsamt och genant och sådär. Så det är en väderapp som den appen har funnits tidigare. Den är integrerad med SMHI. Men nu är den liksom integrerad med Wellby-appen också. Så att den ligger ju som en ikon så här, så klickar man bara på den och så kommer det upp. Okej, nu säger SMHI att det är 10 grader i Karlstad idag. Och då anpassar man antingen från ett bildprogram som finns inlagt i programmet tidigare. Eller så tar man en bild på mig när jag har den här jackan som passar när det är 10 grader. Så. Och sen finns det en fotodagbok som jag ska visa lite också hur den funkar. Och sen finns det ju en videosamtalsfunktion som fungerar ungefär som Skype. Där man kan
fråga om man behöver lite support eller behöver tips eller råd om hur någonting ska gå till. Och så finns det en meddelande funktion. Det är som ett vanligt SMS fast det är integrerat i appen istället, så man kan skriva. Till exempel om jag startar upp det här med en användare så, och jag lägger in en aktivitetsplanering om till exempel hur det går till när man går till tvättstugan och tvättar, så kan vi stämma av lite grann i den här chattfunktionen. Hur tyckte du att funkar det med de här bildstöden eller behöver vi göra på något annat sätt? Behöver vi bryta isär i flera moment eller ja, ska det vara, ska vi ta bort någon bild och använda text till exempel? Samarbetar ni med vården också? Med vuxenhabilitering till exempel? Ja, det gör vi. Mm. Kan säga. Jag fick handi från vuxenhabiliteringen. Ja. Och då förstod inte mina boendestöd i sektionen. Nej. Då ville jag att jag skulle ha det här, men då blir det dubbelt. Ja, precis. Då blir det inte fel. Precis. Vi stämmer ju alltid av med vuxenhabilitering om det, för är det någon som använder den? Den var faktiskt jobbig den. Den här fasen. Ja. Nej, men har man handi och det funkar, då är det klart att då ska ju inte vi, det är ingen konkurrensverksamhet så, utan nej. Så, men... Men de hade ingen utbildning i handi. Okej, okay, nej. Så att, då kunde man inte hjälpa mig med handi. Nej. Så då blir det lite sådär... Ja. Och skillnaden kan man ju säga, handi det är ju en förskrivbar produkt och det här är ju en licens som i vårat fall är det kommunen som äger licensen och så får man den om man... Från början sa vi att man ska vara tillhöra LSS, men nu är det elever på skolan som använder Wellby utan att man har någon insats ifrån LSS till exempel och så. Så att, vad är det för skillnad på licens och vad det är? Ja, det ena är ju förskrivbart och det är en arbetsterapeut som gör en bedömning att ja, men handi är ett bra verktyg för dig. Mm. Och det här är mer, alltså, då behöver man inte gå via den vägen om man säger, utan att det är någon annan som gör en bedömning att ja, men Wellby till exempel är ett bra stöd för just dig. Vad sa du? Hur får man tillgång till det här vackert? Då tar man kontakt med oss i kommissionsteamet. Och vi finns ju med på ja, kommunens hemsida och via kontaktcenter och via Karin. Och, ja. Okay. Och så man söker man på kommissionsteamet till exempel på kommunens hemsida så får man kontaktuppgifterna. Och jag har ju kontaktuppgifterna i slutet här som också. Så att, men vi kan kolla lite grann på de olika funktionerna. Och en dagplanering kan se ut så här. Sen är den här appen väldigt anpassningsbar för att en del personer är allergiska mot bilder. Jag är inte så handikappad, det är många som säger så, jag behöver inte bilder. Även om vi vet att bilder funkar väldigt bra för personer även om man kan läsa. För att det är liksom, för de allra flesta så är det sättet som man tar emot information på och det går åt minst energi så att säga. Så en bild är ett bra stöd även om man kan läsa. Så. Och sen till den här dagplaneringen då, så kan man koppla antingen en inköpslista och om vi har till exempel lite handla på Coop där, då kan inköpslistan till exempel se ut så här för någon person. Att när jag kommer till affären och klickar på Coop så kommer den här upp och när man bockar av, när jag har lagt min cola i kundkorgen och bockar av så räknar den ner hela tiden här. Så att när jag har köpt de här sakerna så ser jag att av 55 kronor ungefär. Det är ju uppskattade priser det här, men just det här med pengar och pengars värde är någonting som är väldigt svårt för många och det är väldigt stressframkallande när man står i affären i kön och man inte riktigt vet om det räcker pengarna eller får jag lämna tillbaka något och så. Så det här är ju inköpslistorna som man återanvänder. Så när man gör sin nya inköpslista sen, då ligger ju alla varor som man en gång har använt i en liksom, sidospår här och så bara drar man in dem i den listan som man ska göra för när man ser till affären då. Och sen det som vi kallar för aktivitetsplanering, om man kollar på den här bilden där det står tvätta, det är 16.00, då kan en aktivitetsplanering till den aktiviteten se ut så här. Moment, steg för steg, hur går det till för mig när jag går till tvättstugan och tvättar? Jag ska ta med tvättkorgen, jag ska ta med tvättmedel, sköljmedel. Jag går till tvättstugan, lägger i tvätten 40 grader. Så. Och det här är ju individuella anpassningar för alla personer. För någon annan så kan ju den här beskrivningen se helt annorlunda ut. Så kanske man behöver ha en tydligare beskrivning. Vad är 40 graders tvätt till exempel? För det där är ju också något man får göra, kartlägga och bedöma på vilken nivå man behöver anpassa för just den personen. Sen har vi den kontaktboken.
kan se ut så här, att om jag ska ta kontakt med Mia så är det antingen via e-post eller mobil eller sms till exempel. Så. Och här kan man ju också skala av att ja, men vi, om man har en resursledsagare till exempel, så kanske man har bestämt att vi skickar sms till varandra, det är vår kanal som vi har kontakt på. Då skalar man ju bort de andra alternativen där och så har man en sms-konversation. Så. Och man slipper, och de här är ju integrerade med telefonens liksom, system, om man säger, för att klicka på sms så kommer det ju automatiskt bli en koppling till telefonens sms och e-posten där, så man behöver aldrig gå in och skriva sin mailadress eller sådär, utan man kopplas ju direkt till e-posten. Så. För det är ju alla de här stegen och momenterna är det som ställer till det för många. Så det är ju små genvägar kan man säga, alla de här funktionerna till att ta kontakten. Den här klädväderappen kan se ut så här. Antingen använder man sina egna bilder, att jag lägger in en jacka som jag använder när det är 11 grader. Eller så använder man de bilderna som är i systemet från början, och då är det tecknade bilder. Men för många funkar det ju väldigt bra att om jag har 3 jackor i hallen och det står att det är 11 grader i Karlstad idag, så då är det mycket lättare att se bilden på jackan och så ser jag bilder. Eller så har jag jackan framför mig där så att man liksom har nära till beslutet. Så att säga. Så, och det här är en svårighet som många har, just det här, och särskilt när det är den här övergångsperioderna mellan sommar och höst och vinter och vår, så är det besvärligt för många. Sen finns den här fotodagboksfunktionen. Där man tar ett foto med sin telefon och så läggs den direkt in i appen då, i den, på det datum. Så man behöver aldrig skriva datum och sådana saker. Däremot kan man ju klicka på en bild och så kan man skriva en text under bilden med använd munskyddet, eller kan jag skriva om möten med Andreas till exempel. Så, eller om man gör en utflykt någonstans, om man vill, om man är på daglig verksamhet till exempel, om man gör en utflykt till Marieberg-skolan, så kanske man vill visa mamma och pappa när man kommer hem, eller visa någon på gruppsalen eller så. Så att man kan ta foton och göra en liten berättelse eller så runt någonting som man har med om. Jag har en fråga. Mm? Vem är det som har tagit bilden på Andreas, och vem är det som fotograferade min jacka? Det är olika där. Ibland är det ju personen själv, ja. Och ibland är det någon jag kommer till. Men det finns ju ett planerarsystem också till, så man kan ju ha stödperson eller planerare som det heter, men jag kommer dit. Och man kan få hjälp då, beroende på hur mycket stöd man behöver, så att säga. Mm. Men den här funktionen är väldigt uppskattad av många. Det är att man kan visa, och om man har varit hemma hos föräldrarna den helgen till exempel och kommer tillbaka till sitt boende, så kan man visa lite grann vad man har gjort under helgen och sådana saker. Så det här är ju själva appdelen, och sen så finns det ju en webbdel till appen då. Och då är det ju, webbdelen kan användaren använda också, men den är i första hand till för planerare som det heter, och det är ju vi personer som är runt omkring som stödjer den personen som använder appen. Och det väljer ju, om personen har förmågan att välja själv att jag vill till exempel att min mamma ska vara planerare, eller min personal på daglig verksamhet och min personal på boende till exempel, så kopplar man på planerare till den användaren då. Och då kan byn där man lägger in aktiviteter se ut så här, att om Per här ska till tandläkaren, så kan jag skriva att tandläkaren, och om man är hjälpt av bilder som ett stöd, så kan man lägga till en bild. Man kan prata in också att där man skriver tandläkare, därför kan man, om man trycker på mikrofonbilden där, så kan man prata in direkt i appen. Så när jag går in i aktiviteten och klickar på tandläkaren, så läser jag upp där man har pratat in då, så att säga. Och sen så finns det ju olika påminnelser, alltså att man kan bli påmind när klockan är. Men den tiden, när vi säger att det är klockan 10, då får man ju en påminnelse klockan 10, och sen kan man bli påminn 10 minuter innan, en halvtimme innan, och till och med en dag innan om det är en större händelse, som man kanske behöver få en hint om dagen innan. Så. Och sen så är det de här aktivitetsplaneringarna som jag pratade om då. Det är ju, klickar man upp här och så kommer alla de här checklistorna som jag har gjort upp.
och så lägger man till den som heter, om man har gjort en beskrivning för tandläkaren där. Sen kan man lägga in återkommande på upprepning här, om det är saker som jag gör, till exempel jag kanske går på en aktivitet varje onsdag, då kan man lägga in det så att det kommer återkommer varje onsdag då. Eller ja, så där anpassar man precis efter hur ofta det ska upprepas då. Och sen kan man använda färger, som att man anpassar färger till olika aktiviteter. Om jag har till exempel att daglig verksamhet är röd färg till exempel, så ser man det tydligt att i kalender och så. Om jag ska åka hem till föräldrarna så kanske det är grön färg eller så. Det här med färger från början, vad är tanken? Nu kan man anpassa färgerna precis efter hur man vill, men från början var det tänkt mer som en energikalender. Att man kopplade, då hade vi grön färg var aktiviteter som ger mig energi, röd färg var sånt som tar energi. Och då är just det här när man tog på sig för mycket saker på en vecka och det blev väldigt trött i översikten liksom, så kunde man se att ja, men det här, nu blir det för mycket, nu behöver vi liksom få bort lite rött och få in mera aktiviteter som ger energi. Det var väl snabbvarianten. Och som sagt, vi har ju nu efter corona här nu så kör vi väl igång. Men vi har haft, var 14 dag så har vi haft utbildning för våran personal som man får boka på sig då. Men vi har ju även, en del personer kommer ju via Karin och dina kollegor. Om man vill få en mer liksom ingående genomgång om hur det fungerar och så. Då får man ju känna och klämma på appen och man kan ladda ner en test. Testkonto och så här och testa lite grann och se hur det, om det här är någonting för oss och så. Sen är det ju så att det är mycket, alltså man behöver ju, om man har de här svårigheterna behöver man ju mycket stöd. Alltså en app löser inte alla problem, men det är ju ett bra verktyg. Om man säger, man behöver ju ofta mera pushning och hjälp med startknappen så att säga, för att många som har svårt att komma igång och så ändå. Så att man, det löser inte allt, men det är ett bra stöd. Och framförallt att man har det i telefonen, för vi når ju många fler kunder nu som inte ville ha våra analoga hjälpmedel, om man säger, som man hade förut, att man har en väggplanering till exempel, eller en filofax med beskrivningar och så. Man blir liksom mera, man flyter in i samhället på ett annat sätt när man har sin telefon att titta på. Och det är många, särskilt högfungerande personer som vi säger, som är väldigt medvetna om sina svårigheter. De tycker ju att det är väldigt skönt att ha, att man sitter och tittar i en telefon och får en beskrivning om hur man ska göra när man går till ett tandläkare till exempel, än att sitta och läsa på ett papper. Så att just det här bara att man inte sticker ut från mängden är ju också värdefullt. Kostar det? Det kostar ingenting. Om man är, hör man till Karlstad kommun så kostar det ingenting. Är man utanför så får man ju kolla hur den kommunen har, om de har licenser då, så att säga, men nu, vi har ju licenser som, och vi vill ju att så många som möjligt ska använda den. Och i första hand, eller de flesta som använder den nu, det är ju personer inom LSS, men vi har en del personer inom socialpsykiatrin, en del elever på olika skolor och några få inom äldreomsorgen är det som det enda som krävs är att man har en smartphone eller en surfplatta. Det funkar ju både med, och de integrerar med varandra, så man kan vara uppkopplad, samma konto kan vara uppkopplad på flera enheter samtidigt. Så att en förälder till exempel kan vara inkopplad eller uppkopplad och se vad en barn gör till exempel, eller vad man har planerat och så. Skolan använder ju till exempel, någon skola har ju att eleverna i klassen har samma konto, så att läraren lägger ut liksom dag för dag vad en lektion ska innehålla, så att man ser, och föräldrarna kan gå igenom på kvällen innan att imorgon på gympan så ska ni spela pingis till exempel, eller det är Kalle som möter när du kommer till skolan och lite sådana saker. Så det blir, det är alltid uppdaterad information, det är väl värdefullt liksom, även om man ska skriva på papper och penna, då blir det liksom att det blir någonstans i kedjan så blir det missat och så blir det inaktuell information. Så att när någon gör en uppdatering här, om en planerare går in och gör en uppdatering, så ser de andra planerarna det och användaren ser det. Så att det är ju alltid aktuell information, man säger. Det är också viktigt att det inte blir att det står en sak på ett ställe och så kanske man har ett annat system med någon planering hemma och så blir det
fel en sån på vägen där. Stress, oro. Och då kan man göra så här att man inte kan ta bort aktiviteten. Man kan lägga in så, va? Ja, man kan göra mycket inställningar om vad personen använder själv ska göra. Mm. Det kan man göra. Så att, Ja, det var snabb varianten där. Jag vet det, det är kort om tid. Men ni har fått en föraning om att det här hjälpmedlet finns. Kontakten med Per är enkel. Antingen att ni tar kontakt med honom själva eller att ni går igenom oss. Och det har varit väldigt bra just det här med att få den här individuella informationen som det har varit ett par gånger. Titta lite grann utifrån hur det ser ut för just mig och min närstående, att man liksom säkerställer och ser till att det funkar. Och det är ju så här, vi behöver alla hjälpmedel på olika nivåer. Jag klarar inte en enda dag utan min kalender som jag har i telefon till exempel, för då rasar hela min värld. För där står allting. Så att vi behöver alla hjälpmedel och det här hjälpmedlet är så finurligt tycker jag, just att det är samlat på ett och samma ställe. Det är inte ut, det ser inget konstigt ut om man sitter på bussen och läser min planering i telefonen, för det gör alla andra också. Så att det är så inkluderande tycker jag. Jättebra. Som sagt, en snabb information är det här handlar om. Vill ni ha mer information så ta kontakt med Per eller någon av oss, så förmedlar vi eller vägleder er så att ni hamnar rätt. Vi har ju haft några som har varit iväg och fått information och som är väldigt, väldigt nöjda med att använda den så att säga. Yes, tackar vi dig så länge.